Tjena, ska se om jag kan fixa till någon stänga bara, ska se om jag klarar det här. Vad ser det här liksom? Lyssna. Jag tänker ta loss den här. Och sen stänger den här. Så då ska jag... Ska ta och kolla med den här. På de här då ska vi se. Vi ser hur det är. Hur det går här. Det var en skåplig där för dem. Det var en bättre för dem. Det fjärde efter det för det här. Är du pianostämmare också? Ja, så bara vissa toner. Men det är speciellt konst att kunna stämma pianot så att det stämmer liksom hela liksom vägen om man säger så. Liksom exakt hur man gör det vet jag inte då. För jag tror att liksom, någon A-ton här är ju den som jag tror man stämmer efter 440 då. Så går det väl ut och samma stämmer på något vis sätt. Jag vet inte hur man gör. Men man kan rätta till vissa toner som låter lite sådär svängigt. Det har jag gjort förut. Men jag tycker den här låter ganska skapligt nu. Tycker du att den skulle behöva stämmas överhuvudtaget? Ja, det hade ju varit bra om man stämt igenom sådär så att... Det är klockan brukar jag komma in. Ja, visst. Jo, jag håller på att göra en liten video här nu när jag stämmer här så att jag vill visa hur det går till här, hur jag gör då. Så att det är klart att det går att få hit, alltså, meningen med den här var ju liksom att man kunde rätta till de värsta tonerna bara liksom. Så fick jag till F-et där. Så att det blev lite bättre i alla fall. Men jag tänkte att det vore ju bra om man kunde komma hit om det finns möjligt så. Det är den tonen där.
Är det någon? Låter som att det skulle vara den längsta här borta. Ja. Där så, låter den vara. Låt det skapa lite, låt bättre in i alla fall. Ja, det är pyttelite men inte så farligt ändå. Nu är två tangenter som låter bättre i alla fall. F ett här. Och sen A ett här. Det är bättre än innan i alla fall. Det känns mycket roligare att spela nu när de låter lite bättre här. Jag ska ju spela då till julskjutningen här då. Jag ska simma. Liksom man får lite mer inspiration när tonerna låter. Så jag vet inte, det var mest de här två. Ja, det låter bättre i alla fall. Så man går neråt här då. Yeah.
Det är någon vänster rast. Vänster rast. Så ser det ut. Gick det bra att klippa då? Istället så spökar det. Yes.
F:et ner hon. Sen tredje, sen en, två, tre. Det funkar skapligt, gör det. Jättetråkig. Jättetråkig. Jag ska säga. Ja, men nu nöjer jag mig med så att nu låter det bättre, eller vad så. Nu får jag den så här. Så att vi får det här igen, ska jag säga. Nu får det duggen bjuden. Jag kan inte göra något mer så att jag tycker att det låter mycket bättre så här. Oj, så. Så där ska jag säga. Så mycket jag sätter det här lilla gummit här mellan så. Så där. Jag hoppas att ni tycker att den här resan har varit kul. Titta på när jag har försökt, ja, i alla fall rätta till tre toner här nu då. Och det är tack vare en sån här då. Så att då det är en sån här liksom infattning i den där då. De så här fyrkantiga skruvarna. Så att den här har vi fått med då från Hälsefyr musikaffär i Orsa. De brukar ha fredagsbiten på Facebook där sett. Och man kan jag tror man kan se på YouTube också. Man skriver Hälsefyr med musik i Orsa där då. Fredagsbiten. De flera stycken spelar, de är jätteduktiga. Det är jättetrevligt att höra dem. Jag har sett flera stycken fantastiska musiker där. Gå in där, kolla. De är jätteduktiga. Så att jag säger tack till Gustav som tog hem den här fina stämnyckeln. Så att det har den verkligen. Så att det har varit ju bättre här då. Ja. Så att det. Så att, ja, men jag känner mig jätteglad att tummen upp att det funkar så bra med den nyckeln. Så att hoppas jag tycker att den här stunden var trevlig. Jag har fått med lite när jag har lite. Sen har komponerat ett stycke som jag ska ha till trådslöjd då, för att det som heter Åke här då, som har visat trådslöjd här då, så det är så trevligt. Och jag gjorde en sån här så kallade lite klurig melodi som jag hittade på 5 minuter då. Så jag sa det här precis efter den originalinspelningen då, så jag ska klippa ut den så här då sen i telefon, så jag bara har de 5 minuterna där då och lägga rymklang på det då, så ska jag lägga det till. Jag gör bilder då med sån här trådslöjd, tänkte jag då. Så jag sa att jag kallar den här för poetisk trådslöjd, kallar jag det här stycket då, som jag gjort idag då. Så att och ute snöar det som inifrån rullan. Vad lång och mycket, så får se hur mycket snö vi får nu. Men i alla fall så att ja, då har ni varit med på här, så ta det så på allihopa, ha det bäst och vad är de jag tror på själva. Hej hej. Ja, vart det bättre? Så hej. Tralla då. Ha det bäst. Thank you.